kabeln inte var med. Ja, gott folk, som ni ser så är vi on the road again. Igår var vi ute och åkte och idag åker vi på nio. Men vi åker med Kristina, min granne, som kör med för att hämta min mobiltelefon ute på Öckerö. Vi passerar tunneln här nu genom gården och ska ut på Angeredsbron och vidare mot Torslanda. Och det var länge sedan jag var på öarna, måste jag säga, så det ska väl bli en upplevelse i sig. Och hälsa på Henke också. Kul att se hur han bor. Men här har vi Göta älv här, ni ser här. Och just staket här på nu för att de inte ska kunna hoppa och ta livet åt sig, så de får ta upp den här höga staket. Och där har vi motorvägen till Oslo. Bohuslän, där vi körde för den här gången. Väldigt roligt. Och detta är då Angeredsbron som vi passerar här nu då. Faktiskt en mycket fin bro denna. Och som sagt, nu ska jag bli ute och hämta min mobiltelefon, men mitt körkort ligger väl i och mitt bankomatkort. Jag är ju helt handikappad. Det är egentligen sjukt att ha det liggande i telefonen så egentligen man skulle ha. Jag har ju plånbok hemma, men så jobbigt både plånbok och telefonjävel och allt på det. Nej, den ligger här. Ja, man kan du få tömma den och röven och köra den där framför här nu? Ja, fattar vad den håller på med. Ja, det kan man ju fråga sig. Ja, det är chauffören som pratar här. Jag vill inte vara med på bild. Hon vill inte vara med på bild, säger hon, och då får vi respektera det. Nu kör vi på highway. Nu kommer det bli rött säkert, så då får du kanske bromsa in lite grann så slipper du tvärnita. Spara på bromsar och allting. Är det du eller jag som kör? Ja, det är du som kör, men det är din bil, men jag vill spåra bilen för dig. Vi äter bilar också. Jaha, Agnes bilar äter vi. Möla i oss. Jaha. Ni ser idag vilket strålande väder det är. 25. Fantastiskt väder vi har idag. Solsken, jag vet inte hur många grader, 20. Men det är 20 grader varmt är det. Minst. Det är värre än 90 grader ju. Är det det? Ja, det är varmare än 90 grader naturligtvis. Men... Jag ser ni hästarna där ute på ängen där. Åh, vad gott de har det. Mm. Tänk på att det är kortkomna här nu, Kristina. Ja. Mm. Det är rött här nu. Skulle man behöva bromsa innan? Du hade sagt att ner så hade du slagit om det tidigare. Och jag är god. Jag är bisittare här och kör här jag med. Om ni undrar. Kolla här. Vilka ängar, vad grönt och fint det är här ute. Ja. Himlen är som ni ser alldeles klarblå. Mm. Men idag åker jag inte cabriolet, utan idag åker jag vanlig icke-cabriolet. Men det går bra mycket sånt, det spelar ingen roll. 17 år gammal. Ja, 17 år gammal tiden alltså. Inte hon som kör, hon är inte 17 år. Hon är några dagar äldre. Hur gammal är Kristina? Vad sa du? Hon svarar inte på den frågan. Nej, det var väl lite förmätigt kanske. Det var grönt här det. Ja, vilka fina ängar och skogar och det rinner förbi här.
Här finns det säkert mycket djur här inne, rådjur, för de har viltsträckligt här, så att det är nog mycket rådjur och älgar och grejer här. Ni ser det här viltsträckligt här. Och det är en väldigt fin väg här. Fantastiskt fin väg här. Nu kommer vi snart till Säve, heter det väl där nere, ja. Det är reportkamera, 80 km bara. De här bilderna är väldigt dyra om man ska ta sådana kort. Jag filmar billigare, men de kostar de filmerna eller de bilderna. Här ser vi skylten då. Torslanda, hamnar. Så det är väl skylten med färjan här. Nej. När jag jobbar som biljettkontrollant, då kör ju industribussar här på morgonen, tidigt som fan på morgonen här till Volvo, som skulle jobba med Volvo gubbar som skulle jobba. Då stod vi här vid den här hållplatsen ibland. Och då kom den här bussen då, han satt där och halvsov hela gängen och trötta, morgontrötta, så stiger vi på och säger vi: ja, god morgon, gott folk, det är bara biljettkontroll, får vi besvära biljetterna. Det var många som höjde på ögonbrynen, kan jag lova er. Och de gästpar inte här, utan de är så jävla överramplade. Och det var faktiskt väldigt roligt på ett sätt att se deras miner. Det var ju en och annan som åkte dit, men de flesta hade gjort rätt för sig. Men det är ju ingen vidare stått på dagen att åka på, om det var 600 eller 1200 då, kommer tåget att vara. Det är pengar man kan ha roligare för. Men så är det. Chansar man så gör man det. Det är samma med fortkörning. Man köper fort och chansar man då så... Ja. Torskar man så gör man det. Men man ska nog vara försiktig. För det gör ingen idé att slänga pengar i halsen på starten. Det gör vi tillräckligt ändå. Ja. Så mycket fartkameror är överallt. Jag kollar vad mycket igenväxt det är här. Det är inte klokt egentligen. Det är ju viltvuxet här, tycker jag. Ja, på kameran. Jag har en egen fartkamera här som jag håller i handen där. Men. Karl på Kristina här, så hon kör ordentligt så inte det händer någonting. Här är Stora Holm heter den, Kristina, va? Ja. Jajamän, det är jag. Stora Holm är till vänster. Och kolla här, den ligger Jåsegripen. Den ska jag skicka till Ukraina. Men det är Stora Holm då, där har de halkkörning och såna här grejer för körkortstest då. När man testar körkortet ska man köra halkkörning och skit och allt vad det är. Då kör man inte Stora Holm där och då har jag varit och kört halkkörning. Det är faktiskt väldigt läskigt alltså, för att de kan få det så halt, jag begriper inte det. Men det är halt blir det, man kan säga sig här att man kommer in i kanans land. För att vara lite rolig. Ja, det är så jävligt. Den här planen är borta, ett Herculesplan, ser ni det? Det är ett stort jävla Herculesplan här. Det är Sotenäs... Men Säve flygplats är det väl? Galoppbana. Ja, här har vi galoppbana. Här finns ingen som galopperar idag. Men det är galoppbana här inne. Men det här flygplanen där, det är ju Säve flygplats, tror jag det heter. Ja, det har inte jag sett, det är det stora Herculesplanet, det har jag inte sett förut, men det andra jag filmade det har jag sett tidigare. Men inte det stora. Då har vi lastbilar framför oss, ja det är fredag då, Kristina, va? Ja. Ja, jag tror det känns precis som det är lördag då, tycker jag, av någon anledning, jag vet inte varför, men jag har den känslan av att det är lördag idag. Men det har vi, det är inte lördag. Det är fredag, ja. Det är fyra grabben, ser du? Volvo tydligt. Va? Volvo. Volvo, ja. Här ute ligger Volvo. Här kommer ett flygplan där uppe, ser ni det? Det ska landa på Säve flygplats här.
fan där bakom trädtopparna där. Akta den här nu, Kristian. Där är det. Det är på väg ner och landa. Ja, här har de grejer att sätta upp koner och skit. Här har de två grejer med vägen förmodligen. Ja, asfalterat här ser jag. Det är nya asfalterat här. Vad är detta för någonting när de är framme? Är det en bro? Har de byggt en bro där? Ja, men den kanske kör över igen i alla fall. Eller? De håller på, ja, men det är ju ingen bro än. De håller på att bygga en bro över The Trouble Road, heter den bron. The Bridge Over Trouble Road. Där står kommunalarbetarna när de har hängbjörk i skatterna på arbetsredskaperna. De förtår sig inte minst han. Det var en jävla fin bro de har gjort här. Det var länge sedan jag var här. Jag har inte varit här sedan jag gubbit allt. Här ser ni hur det ser ut. Baracker. Ja, jag håller mig mot i Angered. Det är en lugnare zon. Jag viskar rätt fram. Här ser ni som det ser ut. Vilken jävla röra här är det. Gud vad här ser ut. Och den bron har ju inte varit här förut. Den har jag aldrig sett. Det är något helt nytt det här. Spännande. Här kan man se här. Se uppe svängande kran. Det var inte min näsa nu utan det är den kranen som är där uppe som ni ser. Och här har vi små kolonilotter. Kolla här så fint. Pittoresk det. Folk som gillar att hålla på och pula i trädgården och greja och dona. Det är inte min grej riktigt, men... Men för de som tycker om att hålla på med det så blir det bra. Det här var en upplevelse, en ny upplevelse det här att komma ut på sådana här äventyr här idag med igen. Med tanke på igår, men det är att jag har bytt ut föraren nu idag till en kvinnlig. Kvart utanför Göteborg, eller Angered menar, är du? Ja, jag känner mig lite vilsekommen. Jag får nog ringa polisen och fråga var jag är någonstans. Men jag känner mig hemlös och rastlös och bortkommen. Jag känner ju inte alls igen mig här ute. Men det är så när man inte är ute och på vägarna utan man håller sig hemma. Rannebergen, Angered centrum och tillbaka. Väckebo. Ja, Väckebo ibland, men då är vi på långa utflykter. Kolsöredsmotet, jag vet inte vad det är för ett jävla mot. Ja, här var ju fin väg i alla fall. Det kan man ju inte klaga på. Det är, vi har ju väldigt mycket fint i vårt avlånga land och sådana saker. Det är fantastiskt, vilket fint vackert land vi har som vi håller på att förstöra med all jävla skit vi tar in. Kommer de att dundra förbi de där stora grabbarna. En bil och släp igen. Tänk att en gång i tiden när jag kört så den här stora lastbilen långtrådaren som han kom den. Har jag lastat och lossat och kört. Och... Ja, här är bagaren och kocken här. Bagaren och kocken och här har vi Volvo. Vad fan är det? Är Volvo det eller? Det är svårt att se det här för att det är bara blått. Ja, det är en... Volvo? Volvo. Ja, så. Ja. Volvo är stort alltså. Det är säkert en bra arbetsgivare på många sätt, men det kan också vara några jävla svin till arbetsgivare tror jag, som hanterar personalen på ett icke bra sätt. Här har vi Volvo mina vänner. Här ser ni Volvo. Här gör vi bilen som rullar. Och spränger det. Kolla vad de har sprängt här på vägen här. Jävlar vad de har sprängt. Kolla här vad mycket grus och grejer. Och massa husvagnar och grejer. Det är folk som jobbar och som bor i husvagnarna. Som jobbar här på Volvo. Ja. Jag känner fan inte igen Volvo här egentligen. Det var så länge sedan. Ska du svänga? Det var högre.
kör rätt fram bara. Luckor och står och svänger. Va? Luckor och står däråt. Ja, då ser du längre fram. Ja. Det gäller att hitta rätt här. Det är den där. Luckor. Ja, vad folk så här ser ut. Nej, jag tror vi hoppar av här nu och stannar här så fortsätter vi sen på färjan. Yeah.